Alltså vissa saker har ju blivit bättre och vi har fått andra strider att utkämpa på vissa sätt, men många är ju de samma. Alltså, nu har inte jag barn, men det här, jag kan se hur det här liksom, att vara en välfungerande mamma och försöka ha ett jobb samtidigt, det är också någonting som jag märkte fick ett ganska stort genomslag. Kvinnor kom fram till mig på stan och liksom så här, jag är så glad att hon är en dålig mamma. Alltså, för det är hon. Hon sätter sig själv liksom på ett sätt i första rummet. Hennes sorg och ångest liksom trumfar i första säsongen att vara en välfungerande mamma. Och det kommer tillbaka och straffa sig väldigt mycket i säsong 2. Det är någonting som hon verkligen får tampas med. Och det tror jag är någonting som uppenbart då vi kan känna igen oss i idag. Det förväntas så mycket av oss. Vi ska vara ung och snygg och ha ett perfekt jobb och ett perfekt barn och vara perfekt. Liksom. Så många av de här kamperna kring kvinnlig frigörelse är kamper vi fortfarande utkämpar. Och liksom förväntningarna på sig är typ de samma. Även om de sociala konventionerna har ändrats lite. Idag kan man skilja sig och det är inte lika starkt och komplicerat som det var då till exempel. Men förväntningarna på kvinnor har liksom tyvärr inte mildrats. De har bara bytts ut till nya saker nu. Istället ska man ha en perfekt Instagram eller någonting, vad vet jag.